Hjälp, jag behöver en doktor. Tralalala. Som på beställning dyker en doktor upp. Hur var det här då? Doktorn, kapten är svårt skadad. Skadad? Det enda som kapten lider av är en överdos av rom. Så kan det vara. Vi kan säkert rädda honom. Då ska vi se. Vi ska ta en titt. Oj då, vilket mästerverk. Jaha, mycket bra, utmärkt. Vad är Black Dog? Lugn bara, det finns ingen Black Dog här inne. Nu ska du lyssna på mig, kapten. Om du fortsätter att dricka rom i den där takten är du snart en död man, förstått? Farväl, kapten. Farväl, min pojke.